Jag med, det är lugnt. Fager! Ja, bra gjort! Nej, va? Va? Det vart det inte. Vad fan? Vad fan? Hallå, om man går... Nej. Ja, men jag tänkte om man... Nej, det är likadant. Det är sämre. Sen blir det fladdrigt. Det är fan skabbigt den här att få hej på. Ja. Ja. Tänkte om man ändå är lite sån här kastningsfärg som landar typ där nedanför. Då har man ju sett 10 meter bromssträcka som står 20 km nedför. Ja, det där är bara helt galet.